God dag, alla mina vänner, eller vänner, det är det ju inte nu direkt, men hur är det läget? Hur fan lät det där? Det lät för jävligt, men ja, min näsa är röd, jag vet det. Att jävla sår i näsan. Jag osynar inte helvete. Men hörde ni? Jag ska visa en sak. Nice. Ja, nu undrar jag. Fan, vad blir det på? Riktigt snart snyggt datorbord alltså. Ja, det är riktigt jävla snyggt. Ja, det är kanonsnyggt alltså. Det är... magnifikt. Men det låter som att jag är full, det är jag inte. Jag är bara jävligt trött. Klockan är ändå 11 liksom. Man blir ju inte yngre va? Men hörde ni? Nu ska vi inte prata om fylleri och skit. Nu ska vi liksom prata om vad den här videon kommer att handla om. Jag ska utöka min... Jag har bara två vänner. Men det är mitt jävla kidkex som... ja, ni kanske vet det. Hur det ligger till med det. Det är nog flera av er som har problem med henne, men skit i det. Det är inte det vi ska prata om, men skitsa. Jag kommer nog problem med den här jäveln. Det var hon som gjorde så jag förlorade mina vänner, så... Jag har bara två kvar, så... Det här är nu. Men det är en annan historia, så det... Och då tänkte jag fråga er på YouTube. Om det är någon som känner mig. Ja, jag kan gärna tänka mig att ha han som vän. Så skicka gärna ett PM, eller på Facebook och på eller på Instagram eller här på YouTube till exempel. Jag äter nötter om ni undrar det. Får ni gärna höra av er. Det var kul att träffa lite annat människor, lite andra vänner. Ta en eller två er med och åka lite ragga bil och ha lite kul. Men du ska vara mellan 18 och... Mellan 18 och 30. 15 års ålder, de är ju fan dum i huvudet på stål. Mitt gamla ex har fan inte växt upp ännu. Men hon är fan över 23. 22 kanske. Jag vet inte, hon är samma. Men ändå, det är ju sant liksom. Men nu ska vi... nu ska vi inte prata om den där saken. Det har blivit jävla tjaf som jag säger nu snabbt. Kuken. Du rakjävel, ät inte upp den nu.
Han. Så ni får jättegärna höra av er. Så kan vi faktiskt höras av senare i nästa video. Så ska jag fortsätta att glå här på YouTube lite och för de allmänt jävla lugnt, det är ju fredag för fan. Och nu är det bara för att jag låter lite halvkonsulett, min näsa är fucked up. Fucked up. Du ska gärna gilla fordon och men sen tar vi sen, så det behöver inte ta nu. Så jag hör gärna av om det är något ni... Om det är något ni är intresserade på. Gärna tjejer, nej det gör inte mig någonting. Det är tjejer som vänner. Jag får yta. Det är ingenting som hindrar dem. Nej, nej. Det hade bara varit kul. Men hörrni, vi får vi höra lite senare, för nu har jag inte tid riktigt nu. Så hör gärna av er, hoppas jag verkligen nu. För jag vill gärna ha med vänner, för det är inte kul att vara själv. Man är 21 år, man har inte en vänjävel att vara med. Ja, jag var väl en annan kompis som då. Ja. Han är ju... Nej, det går inte så mycket djupare in på det, men ändå. Så är det någon som känner att men jag vill gärna bevämma den grabben. Så hör gärna av er, så får vi se om vi kan bli vänner. Eller polare, man. Kalla polare. Kompis kallar man när man var 14-15 år. Polare heter det för fan. Så när ni får höra scenerna så glöm inte att höra av er. Om det är något så hörs vi, hej.